tycker det är ganska kul, för det är ju fredag idag. Men jag är ledig på fredagar, så att då får jag vara bakis. Ja, under den här dagen har jag att erbjuda. Kanske att jag skulle tvinga ut min kompis, fröken Friskman, ut på en lunchdejt. Ja, så får det bli. Fröken Friskman. I förra klippet så har ingen aning om vad som exploderade i början av klippet. Vi kollar på det en till. Fröken Friskman. Kan ha varit en pizzabagare som smackade degen i bordet. Vi kollar på det en gång till. Fröken Friskman. Fröken Friskman. En annan sak jag undrar över är om det här är en lyckad vinkel att filma i. Skitsamma, vi kollar på Friskman igen. Fröken Friskman. Nu har jag kommit tillbaka hem. Varit ute och käkat med fröken Friskman som ni såg alldeles nyss. Varför jag pekar dit att ha ingen aning om, men för att vi var faktiskt där och käka. Eller ditåt var vi. Ja. Skitsamma vilken riktning vi var och käka. Grejen är den att det jag tänkte diskutera om just nu är ju ändå, jag kollar på gårdagens klipp, eller ja, nu vet jag inte om det här kommer komma upp i dag eller när det kommer upp, ja. Skitsamma, förra klippet som jag gjorde kollar jag på och, alltså det här med vloggande, jag kollar på YouTube, sökte på svensk vlogg eller svenska vlogg och hittade andra som gör vloggar. Alltså bara själva konceptet, här sitter jag och håller i en kamera liksom, ja, hade någon spegelborg, ja. Nej. Jag kollade på förra klippet så insåg att jag har en spegel direkt bakom mig här. Jag sitter och håller i en kamera här och filmar mig själv medan jag pratar med mig själv. Jävligt märklig, alltså sysselsättning egentligen, men på något sätt så känner man av det, eller jag känner typ varje svensk vlogg jag har sett, så är det så här mysko att kolla på människor som bara sitter och pratar med sig själv. Men när jag har kollat på amerikanska vloggar eller liksom, ja, folk som pratar på andra språk, det är, ja, framförallt engelska, det är typ det enda språk jag förstår förutom svenskan, då känns det inte alls lika. Det känns mer naturligt att kolla på folk som pratar på engelska. Det var allt för den här gången. Klockan är 28 och lite sliten då. Även för att jag försöker kliva upp sändningen lite. Men ja. Ja, det blir nog.